Allihopa, det är Joel här. Nu sitter jag vid frukostbordet och har nu ätit en god frukost och druckit en god kaffe. Nu ska jag visa er att min kanal har fått 364 prenumeranter. Här ser det ut. Mm. 364 prenumeranter. Så ser det ut. Mm. Så vad tyckte ni om detta? Att min kanal har fått så många prenumeranter. Ja, så ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Ja, så hoppas ni får en riktigt solig söndag idag. Hej då!